Hallå allesammans, Pingis här och välkomna tillbaka till en liten update video. Jag vill lite berätta om hur framtiden är och vad som lite, eh, lite bak vad, vad som har hänt lite bakom mig i tiden. Då som ni vet så har jag varit lite inaktiv de senaste, de senaste två månaderna, ni kan själva det är. Eh, och det beror på olika orsaker. Eh, framförallt så var... Det förra höstlovet, det var en... Eh, jag vet inte, jag gick in i väggen, jag var för stressad, jag hade för mycket skola, jag hade för mycket... Jag, liksom, jag hade för mycket press på att göra videor och video och sånt där. Um, och det gjorde liksom, det liksom, pajade mig helt. Jag uh, gick in i en vägg och um, uh, tappar alla rutiner, jag tappar allting. Jag um, slutade göra video, slutade träna, jag slutade... Ja, uh, du, du vet, allt möjligt. Och... Ja, uh, uh, det var ingen bra tid. Uh, och uh, jag försökte återhämta mig för det och det här hände då före höstlovet. Och jag försökte återhämta mig långsamt. Jag har ju nu lång, redan börjat lägga upp uh, videor, i alla fall försökt lägga upp en gång i veckan. Vilket jag lyckats i två veckor. Uh, och ja, vi får se hur det blir. Även i framtiden så har jag en nära släkting till mig som gick bort tyvärr. Och vi kommer att ha begravning för henne. Och det kommer alltså betyda att ja, jag kommer inte vara så aktiv. Eller om man säger såhär, jag kommer att ha min moster och mina kusiner som bor hemma hos mig. Vilket kommer att vara att jag inte kommer ha så mycket tid att spela in. Men jag, jag, jag är lite osäker fortfarande hur mycket, mycket datorn kommer sitta, kunna sitta. Hur mycket jag kommer kunna spela in och så vidare. Och jag, jag vet faktiskt inte om jag kommer kunna lägga upp videor efter 2017, för de kommer hända till januari. Men jag, jag är lite osäker på hur planen ser ut. Men jag ska nog försöka lägga upp videos så ofta jag kan. Men om ni inte ser några videos så är det här skälet till eh, det. Och eh, med det så hoppas jag att ni har all förståelse för det här. Och eh, ja, vi siktar oss in på eh, ett underbart år, 2017. 2016 har det varit ett sjukt jävla underbart år. Vi nådde precis 5000 prenumeranter. Vilket är... I don't know. Det är helt otroligt. 5000. Eh, det motsvarar nästan Leksands totala invånare och typ Järnas totala invånning Inte tillsammans då men till var och en. Järna har ungefär, lite över under 6000 invånare. Och what the fuck, tänk hela Järnas invånare prenumererar på mig. Det är en enorm mängd. Så jag vill tacka alla för det. För det enorma stödet jag också haft i de två kommande videor, vilket har absolut jättemotivationer att äh, lägga upp mer videor. Äh, men om ni inte ser några videor så vet ni varför helt enkelt. Äh, och med det så vill jag bara tacka så hemskt mycket för en sista gång. Äh, 5000 tusen prenumeranter, helt jävla amazing. Jag se om jag kan hitta på någon, äh, någon, slags special så jag kan rewarda er och sånt där. Äh, men äh, med det så vill jag, ja, äh, äh, säga hejdå för nu. Och äh, så syns vi snart igen. Ha det bra, hejdå!